Nej, men hej på dig och hjärtligt välkommen till kursen Avancerad webbutveckling med HTML och CSS. Jag och Patrik kommer att köra den här kursen för er. Och som ni kanske anar så bygger den här kursen vidare på kursen webbutveckling med HTML och CSS. I den här kursen, avancerad webbutveckling med HTML och CSS, så kommer vi att utgå ifrån webbutveckling med HTML och CSS-kursen och bredda och fördjupa helt enkelt. Vi kommer att bredda och fördjupa både webbplatsen i sig och dig som person som faktiskt utvecklar den här sidan. Så vi kommer att optimera i den här kursen, och då kommer vi optimera både webbplatsen i sig så att webbplatsen i sig blir bättre, och vi kommer att optimera dig som person som gör webbplatsen och få dig att jobba med att ta fram sidor på ett bättre sätt helt enkelt. Man kan optimera det mesta. Vi kommer att optimera själva processen att ta fram webbsidor. Vi kommer att optimera koden som man gör. Vi kommer att optimera bilder och annan media som man kan tänkas ha på webbsidan. Så vi kommer att optimera. Ni kommer att bli bättre helt enkelt på att göra sidor efter den här kursen är klar. Vi kommer att optimera så mycket som möjligt. Vi kommer att göra så att processen att ta fram en webbsida blir effektivare. Vi kommer att se till att ändringar på en webbsida kan göras på ett mer effektivt sätt och att du som utvecklare får en bättre och större verktygslåda med saker du kan använda för att göra just allting bättre. Vi kommer att prata i kursen om preprocessorer och vi kommer att prata om olika ramverk och så vidare. Mer om vad kursen kommer att handla om en liten stund tänkte jag vi kan ta det. I kursen så är kursen i sig uppbyggd av 5 stycken moduler. Vi har 2 stycken examinationsuppgifter. De 3 första modulerna är till den första examinationsuppgiften. Och sen så har vi 2 moduler som är kopplade till den andra examinationsuppgiften. Modulerna i sig då. Först handlar det om webboptimering. Nu drar vi igenom de här 5 modulerna som vi har. Introduktion till webboptimering börjar vi med. Sedan så kommer vi att prata om objektorienterad CSS, hur det finns. Och sedan så kommer vi att prata om mediaoptimering. De 3 modulerna kikar ni på och gör. Och det kallar vi för examinationsuppgift nummer 1. De här 3 första, de handlar om att optimera helt enkelt. Optimera det som man gör. Optimera webbplatsen så att säga på olika sätt. Hur man tweakar webbplatsen. Hur man tweakar koden man levererar. Hur man tweakar bilder. För att få helt enkelt den biten av webbutvecklingen att bli bättre helt enkelt. Ihop med det här så skriver man såklart en analys av arbetet man har gjort och testar mycket saker fram och tillbaka. Det här med att prova och testa, det ska vi absolut inte underdriva. Prova och testa är en stor del av den här kursen. Om vi tar ett exempel med en bild. Ni vet, bilder kan ju ha olika storlekar. Bilder kan ha olika format. Bilder kan vara svartvita, de kan vara i färg. Det kan vara olika färgdjup på dem och så vidare och så vidare och så vidare. En bild på en webbsida kan vara 25 megabyte stor. Och en bild kan också vara 1 eller 2 kilobyte stor. Mycket av kursen handlar om att testa och prova. Vad funkar bra, vad funkar mindre bra? Att till exempel ta en bild, om vi nu är inne på exemplet med bilder. Om vi tar en bild som vi vill ha, spara den som en JPEG. Spara den med en högkomprimerad JPEG. Spara den som en PNG-bild. Testa en PNG 8, en PNG 24.
Funkar det med en GIF och så vidare och så vidare. Testa olika bildformat. Dra i spakarna och komprimera den så mycket att det är en, vad ska man säga, acceptabel bildkvalitet för det syftet som bilden fyller, så att säga. Det handlar väldigt mycket om att prova och testa i den här kursen. Ni kommer att använda er av eran examinationsuppgift ifrån VUC-kursen i den här, och det är till stor del VUC-kursens examinationsuppgift som ni utgår ifrån och helt enkelt optimerar. Så när du lämnar in uppgiften så kommer ytan, så att säga, att bli precis ingen skillnad alls. Men bakom ytan så kommer det att vara förhoppningsvis oceaner av nya smarta lösningar som du har använt. Kanske är det som så att när du läste den här webbutveckling med HTML och CSS-kursen att du redan då visste en del om hur man optimerar saker och ting. Men du är inte färdig, då är det dags att testa något annat sätt att optimera på. Du kanske har komprimerat dina JPEG-ar jättebra redan, men det finns fler bildformat än JPEG, så att säga. Mycket av kursen, som sagt, handlar om att testa, laborera, se vad det finns för förbättringar man kan göra och så vidare. I slutändan så kommer mycket av det här momentet att handla om att jaga millisekunder i laddtid. Olika bildformat, nu är vi inne på bilderna igen. Olika bildformat tar olika lång tid att rendera i webbläsaren. Vissa bildformat kanske är i kilobyte räknat mindre, men tar mycket mer processorkraft för att kunna rendera. Hur jagar vi millisekunder, helt enkelt? Så en stor del av kursen kommer att gå ut på att jaga millisekunder, i alla fall i den här första delen. Del nummer två i kursen handlar om att snabba upp och optimera dig som utvecklare, alltså du som sitter och faktiskt gör jobbet. Att du ska bli en effektivare webbsida. Vi har, eller du ska inte bli en webbsida, men du ska bli effektivare på att göra webbsida, tänkte jag. I den andra delen av kursen så är det två stycken moduler. Vi kommer att prata om preprocessorer, som är olika sätt vi kan använda oss av för att generera stilmallar. Vi kommer dessutom att prata om ramverk, som är olika sätt att använda, så att säga, färdigt material för att leverera en webbsida. Prekompilatorerna, om vi börjar där. Vi kommer att prata om LESS och SAS och vad skillnaden är mellan dem och vilken som ni föredrar. Ni får välja, såklart. Vi kommer att använda oss av LESS och SAS för att kunna återanvända stilmallar och så vidare och så vidare. Patrik kommer att prata mycket mer om LESS och SAS när vi kommer fram till den delen. Kommer dessutom att ha en del som handlar om ramverk i den här kursen. Och ramverk är ett sätt man använder sig av för att istället för att börja på ett blankt papper så utgår du ifrån någonting, någon färdig form av mall med färdiga komponenter exempelvis och sådär. Och utifrån de här färdiga komponenterna så bygger du sidan du vill ha, helt enkelt. Så att den ser ut på det sättet som du vill ha sidan. De här ramverksgrejerna kommer att handla om mer om senare. Nya ramverk kommer 3 stycken om dagen ungefär. Och 2 om dagen blir pensionerade. Så det vi vill i den här uppgiften är att ni liksom sätter er in i hur ramverket som finns. Vad finns det för olika ramverk? Vilket ska vi välja? För ni kommer att välja något av dem. Att ni väljer något ramverk, sätter er in i det och gör uppgiften som ni får i det här ramverket som ni har helt enkelt valt. Även det här ska det komma en liten analys om. Så det är 2 stycken analyser som ni gör i den här kursen. Vad har vi mer? Litteratur.
I vanlig ordning, höll jag på att säga, så har vi ingen fast bok som vi följer slaviskt i den här kursen. Vi använder de inspelade filmerna och webbresurser för att komma fram till svaret som vi letar efter i den här kursen, precis som vanligt. Handledningen på den här kursen är heller inga nyheter där. Vi kommer inte att låta er vara helt ensamma i skogen och lösa uppgifterna, utan vi kommer att hjälpa till så gott vi kan. I första hand så har vi ju naturligtvis våra berömda kurshäng som ni är hjärtligt välkomna att deltaga på. Utöver kurshängerna så finns det även möjlighet att kunna använda forumet på kursen att ställa frågor, och det funkar ju som så att man ställer en fråga där och den som är först, någon annan student eller en lärare, den som ser det och kan svaret, svara på det helt enkelt. Frågor av personlig natur som man inte vill skriva i forumet kan man ju såklart ta mejlvägen. Men är det frågor som rör kursen så passar det alldeles strålande att ta upp det på ett kursgäng eller skriva frågan i forumet. Kursgängerna som vanligt, tiderna finns i schemat för när vi har kursgängerna. Schemat finns på, hör och häpna, precis den Canva-sidan som du alldeles nyss har hittat till. Okej, om vi ska summera det här då. Den här kursen är en kurs som handlar om att optimera sajter och att kunna göra sajter på ett smart sätt. Ni kommer att bli galet optimerade när ni är klara med den här kursen. Jag och Patrik har kört den här kursen många gånger och det brukar alltid vara uppskattat. Och ja, med de orden så får jag väl önska er välkomna till kursen, och jag och Patrik i vanlig ordning gör det bästa vi kan för att du ska ha en bra tid på den här kursen. Ha det nu så skönt. Hej sägs!